De låg livlösa på gatan efter att jag var klar med dem. Han körde ihjäl sin mamma och hovrätten anser att det var ett hedersmord. På onsdagen fastställdes domen mot den idag 23-årige Garcia Blom som i tingsrätten dömts till livstidsfängelse för mord och mordförsök. Den här filmen är hans egen som han spelade in strax efter att han kört på sin mamma och hennes nya pojkvän på Hisingen i Göteborg i juli i fjol. Låt vem som helst testa sig med oss nu. Så ska de få se vad vi gör. Pojkvännen överlevde men skadades allvarligt. Den yngre brodern som satt i bilen när påkörningen skedde frias då det inte går att bevisa att han visste vad som skulle ske.